automatisk strösselkoppsbackningsmaskin, linje för tårta med fyllning, vanfolie försegling och förslutningsmaskin. Huvudanvägande fyllningsmaskin med roterande fyllningsmaskin med stabil fyllning och mottagare, inhemsk välkänd ultraminiatyrkombination, precisionen är hög. Hörntransportör förbättrar utrymmet som används för automatisk linjärmaskin. Roterande dubbelhuvudvarmfolieförseglingsmaskin, bekväm drift, stabil och pålitlig drift, bra tätningseffekt. Använda avancerad PLC-programmerbar styrenhet och maskin gränssnittsoperativsystem. Automatisk lockmaskin för plastlock, rymmer mer lockåtgången, suger automatiskt in i lockets presshuvud, sparar arbetskostnaden. Kapningshastigheten är snabb, lätt att underhålla och löpningen är stabil. Kassamlarmaskin användas i slutet av förpackningslinjen, vilket sparar arbetskostnader, förbättrar produktionslinjens automatisering och därmed förbättrar produktionseffektiviteten. Det är en idealisk maskin för att packa granulat.